Nelly är tillbaka. Vi gör en skål med det. Gott. Ni som följer mig vet ju om att jag gillar inte ens kaffe. Men det gör jag ju tydligen nu. Utan iskaffe. Men det är inte det vi ska prata om. Gud vad kul, jag ska vara med i Gravid vecka för vecka. Jag ska spela in jättemånga avsnitt, vilket är väldigt, väldigt roligt. Hej Bobby. I samarbete med Libro. Så det ska bli väldigt kul att få vara med på den här kanalen. Jag är ju fullt den, alltså slavisk själv innan jag liksom blev gravid och så. Jag tycker att det är en sån himla trevlig kanal med bra och viktiga ämnen. Det är intressant liksom, och nästan lite typ naket. Det känns så här, det känns lite så här vipp att få följa andras graviditeter och de går igenom och mycket annat, andra ämnen som tas upp här med. Så det ska bli jätteroligt och jag är jätteglad för det. Jag tänker att jag kanske ska presentera mig själv, för det är ju säkert många som har följt mig flera år och nya som är här och kollar, så jag tänker att det kan ju vara lite trevligt. Jag vill bara säga att om någonting skulle höras speciellt så är det mina hundar som är här. Billy kan låta som en gris och Bobby kan få spela mitt i allt. Vi bor också på en hästgård, så det kör ju lastbil och traktorer, så att jag hoppas att det är lugnt nu när jag har satt mig här nu. Men man vet aldrig, så att ni vet. Jag heter Nelly, jag är 21 år gammal, eller jag fyller det här nu snart. Jag har ju en väldigt stor passion för hästar, har ridit sedan jag var jätteliten och tävlat i hästhoppning. Tävlat på ganska hög nivå, tävlat till och med 1,50. Jag har utbildat en del hästar. Vid sidan av så har jag jobbat med mina sociala medier och haft det som ett yrke, som ett jobb liksom. Jag gick inte klart gymnasiet utan hoppade av ganska tidigt från skolan och har jobbat. Och följt min dröm och det jag är duktig på. Jag har drivit en av Sveriges största bloggar i 10 år. Nu gör jag dock inte det längre för jag har slutat att blogga. Jag har hållit på lite med YouTube, med min Instagram. Delat med mig väldigt mycket flera år av mig själv och mitt liv. Som många av er kanske vet. Och det gör jag ju fortfarande. Men har haft det lite, vad ska man säga, jag har skalat av det lite. Från att extrem och pumpat ut massvis med material och content, så har jag skalat av det lite och haft lite paus kan man säga. Vilket jag tyckte var väldigt skönt. Vad ska man säga mer? Jag lever tillsammans med Olav, min sambo. Han är norsk, jag är också förlovad med honom. Vi har varit tillsammans i 3 år nu cirka. Och vi ska ju bli föräldrar, vilket är väldigt spännande och roligt bara det i sig. Vi bor på en hästgård i Lund. Vi driver ett företag som heter OnSportAssess som går ut på köp och sälj av häst kan man säga. Vi båda har ju stor passion för hästar, vi tycker om människor, vi tycker om att matcha häst och ryttare, vilket vårt jobb i största del av går ut på. Vi har ett stall med 15 boxar, vi har en lösdrift här bakom som vi har våra 3 unghingstar på. Vi har massor med mark där hästarna går ute. Vi har en paddock och en manege. Så att vi lever ihop och vi jobbar ihop. Så att vi spenderar väldigt mycket tid tillsammans. Vi har också vår anställda Julia som också är en del av teamet. Nästan familjen kan man säga också. Hon bor också här och hjälper till med stallskötsel och planering och så. Så ser det ut. Jag kanske ska säga att när jag spelar in här nu så är jag i vecka 24. Men när ni ser på detta klippet så är jag nog i vecka 25. Men det spelar inte så stor roll. Men jag har haft en väldigt bra graviditet hittills. Jag har mått faktiskt väldigt bra. Jag har inte fått det här som många andra går igenom, att jag mår illa och kräks och hela den biten. Utan jag har haft det väldigt lyxigt med det, får man säga så. Så det är väldigt skönt. Jag har däremot märkt från vecka 20 och framåt så har det hänt väldigt mycket med min kropp. Min mage har bara så här. Den står rätt ut. Från att typ inte haft någon mage alls till att ha verkligen fått mage. Vilket jag tycker bara är kul. Jag är så bekväm med det. Jag har väl mer fått det här lite mer att jag är väldigt hormonell. Ena dagen känner jag så, ena andra dagen känner jag så. Ena dagen känner jag mig ledsen och ena dagen har jag jätteont i kroppen och i lederna och fötterna när jag har varit mycket igång. Det är väl lite det jag har fått. Men det får jag väl leva med helt enkelt. Vad finns det mer att säga? Jag är ju väldigt ödmjuk till det här med graviditet. Jag vet ju att det är väldigt många som går igenom mycket i just det ämnet. Och för mig eller oss så händer det bara, vilket jag är väldigt tacksam över. Men jag är också väldigt nervös kan man säga så. Man vill ju verkligen att allting ska gå bra. Man har mycket så här dumma tankar. Och vi köpte en vagn
nyligen, då var jag så här, ja men gud, man kanske ska, billig, man kanske ska vänta med det för att typ, medans man ska ju tänka positivt. Vi kommer, jag kan säga det, vi har BF i januari, så att vi tänkte så att nu är vi ju i september, snart oktober, och då kände vi att vi vill investera de här dyrare sakerna nu, för att sen så är det ju jul och nyår och det är julklappar och det är mer saker man ska köpa, så vi vill hellre dela upp köpen. Så vi har tagit de dyrare sakerna, som en vagn till exempel, nu, redan nu. Men det har också gett mig lite så här ångest typ, jättekonstig känsla, men ja, nej jag vet inte, det är så himla svårt att förklara, men man ska ju tänka positivt och bara tänka att det här kommer gå så bra. Ola är faktiskt iväg med en häst hos veterinären, men han ska vara med i det här avsnittet tänkte jag, så han får presentera sig själv också, så att ni får träffa honom, för att det blir svårt i en sån här stor grej att bara filma själv och medverka själv. Han ska ju ändå bli pappa och vi är tillsammans, så ni kommer ju få följa med på så mycket, helt från vanliga dagar till att vi visar upp alla babyköp, till att vi har en Q&A och svarar på alla frågor. Så att jag frågade honom om han ville vara med och han sa ja. Så att han kommer snart med och ska få presentera sig lite, tycker jag. Som jag sa så tänker jag att nästa avsnitt kanske vi kan köra en Q&A, så att ni får svar på lite saker ni kanske undrar. För att jag har ju redan idag i mina kanaler fått jättemycket frågor om hur blir graviditeten till, hur var Olas reaktion, hur gick snacket däremellan. Ja men alltså jag har fått så mycket frågor, så jag tänker att ni får gärna kommentera under det här avsnittet, så kan vi köra det till nästa gång kanske. Så här ser magen ut just nu. Gör den. Om man drar in så kommer jag typ så här långt och så. Och för mig känns det väldigt okej faktiskt att ha fått mage. Jag tycker att det känns bra. Jag använder väldigt mycket mammabyxor, jag orkar inte gå med vanliga jeans och så, jag tycker att det klämmer och bara är jobbigt och otrevligt. Så det gör jag. Gud, vad finns det mer att säga? Jag tycker att jag har pratat på så mycket här, men jag tänker att vi kanske ska ta in Ola så han får presentera sig och vara med. Sen kommer vi ses i väldigt, väldigt många avsnitt här nu framöver. Och jag är så taggad, jag har så mycket idéer, ni kommer verkligen få hänga med på hela den här resan och jag hoppas verkligen att det går bra. Jag kanske ska säga det att jag har ju en pojke i min mage, för att innan jag fick fråga om att medverka här så hade vi redan en gender reveal och det har jag outat på mina kanaler. Så att jag har en pojke i min mage, vilket känns jättebra. Ola är väldigt nöjd faktiskt. Sen har jag ju klagat lite om det sen innan, många har ju sagt så att, eller mina väninnor och folk jag har följt, att de var så säkra på om det är en tjej eller kille som man har i magen, men jag hade liksom ingen känsla alls, vilket har varit jättesörande. Jag hade ingen aning, jag kunde inte ens gissa liksom. Så man smäller den här ballongen så kommer det blått och det är en pojke. Det var en chock, men det har landat och jag är väldigt nöjd med det. För mig spelar det liksom verkligen ingen roll, men jag har alltid sagt, om jag ska uttrycka mig, så har jag alltid sagt såhär, men jag är en tjejmamma, har jag alltid sagt sen jag var typ liten och ja, men, tänkt hur det skulle vara. Men det är en pojke och det ska bli jättekul, och vi har faktiskt bestämt namn-ish. Vi har sagt att vi har två namn, men att när bebisen är ute så kommer vi ta det namnet som man först säger. För vi tycker om båda väldigt mycket, men ett kanske lite mer. Så vi får se, jag har inte bestämt mig helt ännu. Men yes, det var jag. Vi tar in Ola och så avslutar vi den här videon. Är du redo? Nu är Mr. Olav hemma igen från veterinären. Nu är ju hundarna här, så om någonting låter så är det antingen han som låter som en gris eller så är det han som biter på någonting. Det är nästan som att ha barn, för att han kan få flipp och han låter hela tiden. Och så du som har fått dra ut ord ifrån och traktorer som kör. Men det får vara så, för vi bor faktiskt här. Jag har inte tillgång till en studio. Ännu. Inte. Nej. Det är ju säkert många som inte, några vet nog inte ens vem du är och några vet säkert vem du är, men inte helt. Kanske, jag har ju presenterat mig själv, så kanske du ska presentera dig själv. Du heter Ola och du är från Norge. Det har jag sagt. Hur gammal är du? 22. 22 år. Kom från Holga.
Ålgård. Mer specifikt kanske du ska säga Stavanger kan. Stavanger i Norge. Och jag har ju sagt att vi har ju typ varit tillsammans i nästan 3 år. Du har bott i Sverige då också i 3 år blir det. För att du flyttade hit när du träffade mig. Ja. Cirka. Hur känns det att du ska bli pappa? Det känns bra. Det känns bra? Är du taggad? Ja. Vi har ju kunnat smälta det här lite mer. Det var ju så himla konstigt att säga innan att man ska bli förälder eller mamma och pappa. Det har ju nästan varit så här att man blir lite chockad när man säger det. Men det känns lite mer naturligt nu. Ja, och växer ju fram mer och mer. Du behöver ju inte vara med så mycket mer än så här i det här avsnittet, han bara. Utan som sagt, vi kör en Q&A i nästa avsnitt. Ni får gärna kommentera under det här avsnittet, massa frågor. Så kanske du kan vara med lite mer i nästa video och svara på dem. Inga frågor är ju för dumma utan fråga exakt vad ni undrar. Så ses vi snart igen. Tack för den här gången. Eller? Ja. Ja, ska vi säga hejdå? Bye bye! Hejdå!